Här har vi mycket pepparkakor. Det är Annas Pippi Långstrump här då. Alla de här där uppe. Inga problem. Det är bara att köpa hur mycket som helst. Och här har vi hur mycket pepparkakor som helst. Det är fantastiskt här. Det är skojigt. Och de här Pippis pepparkakor. Man kan bygga ett hus. De är jättegoda. Och annars. Och så ska man ha sån här god ost till. Det är jättegott. Och helt fantastiskt. Och mycket pepparkakor. Det gillar alla. Nu är jag så nöjd med att jag... Och här var det en pepparkaksgubbe här i hörnet. Kanon. Roligt att se. Så går vi... Och de här är goda. Oj, oj, oj. De är jättegoda. Så är det. Och så är det nonstop. Det är ju så gott. Det måste vi köpa i massvis. Ja. Och här kommer lite mera grejer här borta. Här är det lite roliga saker som man kan sätta på och prynade. Jättefint. Om man nu skulle ha det någonstans på huvudet kanske. Ja, det är sådana där Merry Christmas och det gillar inte vi. Okej. Slut för idag och tack för idag. Hej då.